Hejsan, nu är jag hemma med Theo. Det blev ett kraschladda hos Jenna igår när en viss Maria fick lite för mycket i sig. Så jag sov med kläderna. Så det här är vad jag hade på mig igår. Ska vi se om ni ser någonting. Minus den. Pärlorna som min mamma ville ha idag för hon ska fotograferas på jobbet. Så förlåt mamma. Jag visste faktiskt inte. Hej! Nej, Theo vill busa, men inte komma på pannan. Så jag tänkte göra det. Och sen kasta mig in i duschen, byta om. Och så kanske du får en dag i sen. Ja, vi hörs. Jag hade som sagt lite trevligt igår.